En är knockad. Båda är döda. Och så är de kvar uppe på berget. Ja. Välkommen tillbaka till lite Fortnite. Idag lirar vi ett game tillsammans med Jumbo och detta utspelar sig precis innan den nya updaten kom med säsong 3. Det händer inte jättemycket i början av gamet utan det är slutet som är intressant sen. Så att bara håll ut, kika på den, gilla videon, kommentera nedanför och prenumerera om du är ny. Annars kör vi igång. Enjoy! Två kistor och hitta två bolts. Du kan behålla din bolt. Jag fixar den egen. Alltså jag tror jag lägger den här då. Känns lite överflöd att ha tre liksom. Ja, precis. Du har inget trä? Jo. Jag ska sätta ut vidan. Nej. Nej. Är det något tecken någonting? Ja, tecknainen. Eller den. Ja, ja precis. Lucifer. En är knockad. Mm. Tyckte att det var en, kunde vara en, nere i huset, tegelhuset där ni åkte. Det var något som rörde sig där. Det var det säkert då. Bara kolla så han inte är här inne. Fan. Oh, ja, jäklar, han hade rocket launcher också. Men du finishar han, ja. Yes. Hur var det med den här mini jag hade över? Ja, men jag kan ta den. Nu ska oh, det är en burst, men det struntar jag i det här läget. Jag ligger här. Yes, please. Det är ett helt team i floden. Syd. En är knockad. Han är HS-ad. Pushan. Han ressar inte än. Han gör inte det. Han har skar med. Låt han ha hur många skar han skarar min. Han är död. Snyggt, Jumbo. Han har en skar, ja. Den vill jag ha. Ja, men det är onödigt att inte ta den, tänker jag. Ja, jag tänkte bara. Och gå med tilten. Shifty här. Kan ju komma in folk ifrån också. Kan ju göra det. Det är folk i Shifty. 195 bakom det stora trädet. Största trädet som är närmast. Ja, de är close. En är knockad. Nej, går loss nu. Han är träffad, han har sköld. Han är död. Du fick han med, ja. Yes. Fan, du går beast mode nu, alltså. Ja. Som sagt, lite tug har man ju ibland. En springer rätt fram där. Han träffade mig. Shit, jag tar high ground. Ja, han är ingen sköld. Han är träffat 40 med skaren. Tar du high ground där så bör du ha den. Jag missade han. En är knockad. Ärligt. Jag ser dem inte ens. Han är där nere också. Men kan jag få landa om min sniper? Båda döda. Ja, det där skötte du väldigt bra själv tycker jag. Ja, kunde gått bättre. Nära. Jag tror att de som är under kommer vi springa rätt på nu. Det var lite min tanke just nu. En är knockad. Båda döda. Och så är de kvar uppe på berget, ja. Ja, och det är en till här nere. En björn. Härligt. En knockad. Han måste ha en polare någonstans, va? Nej, han dog ju. Ja. Hans polare dog. Ja, men jag fick han. Det här kommer bli lite jobbigt, då. De träffar mig som fan med. Ja, men... Vi ska se om vi kan
De kommer se oss vart vi än är. Du vet, det är vi två och dem. Är det? Nej, det var det inte. Vad surt! Jo, det var det. Lite surt att du blev downad där nere. Ja. Men det var ett helt okej game ändå. Vad slutade du på? Fem. Jag jinxade ju så. Ja, jag tog även sen, som sagt. Jag fick 7 nu. Härligt.